Nej men hej på du! Jag har en liten önskan om att få köra racerbil på en gata. I dagsläget så har jag ju bara en terräng som jag kan köra racer runt. Jag vill göra det på en bana. Det som jag har än så länge är en liten värld och jag har en bil och en kamera bakom bilen som gör att jag helt enkelt kan köra lite offroad runt omkring här och det där är ju kul en liten stund. Men jag vill kunna köra på vägar helt enkelt. Jag tänkte att jag skulle ta och kika på hur gör vi för att fixa till en väg? Till att börja med. Det finns många olika sätt att göra det på. Det finns krångliga sätt och långrandiga sätt. Och så är de bra också i och för sig. Men så finns det ett sätt som är väldigt enkelt och jag tänkte köra på det enkla sättet att göra en väg. Det enkla sättet att göra en väg på heter, hör och häpna, Easy Roads. Det jag gör är att jag tar och öppnar min webbläsare och går till assetstore.unity.com för att dra mig till Asset Store. I Asset Store så finns det massvis med olika assets som jag kan använda mig av i mina spel. Det finns bland annat en asset som heter just Easy Roads 3D. Klicka på den där. Tar bort alla som kostar genom att klicka på knappen Free assets och jag får fram tre stycken olika som är just free assets. För att det här ska funka så behöver jag vara inloggad. Jag ser att jag inte är inloggad på grund av att där uppe har jag inte mitt namn angivet så jag trycker på knappen och Sign In för att logga in i Asset Här är mitt lösenord så jag trycker på Logga In knappen. Sådär, nu är jag inloggad i Asset Storen också kan stänga bort de här grejerna. Så återigen så tar vi och söker efter Easyroads 3D. Nu är jag inloggad i Asset Storen, tar och scrollar bort så att jag bara får upp mina Free Assets och här ser vi de tre svararna jag då fick. Här finns en sätt jag kan använda för att göra broar om jag önskar det. Här finns en annan som jag kan använda för dittan och dattan. Men framför allt så finns det en här som är en free asset som heter Easy Roads. 3D Free. Det finns en betalversion även den av Roads och det som bland annat ger skillnaden är att du i betalversionen kan välja mellan fler olika typer av vägar och det uppför sig lite bättre och du kan lägga till fler saker. Men den gratisversionen fungerar alldeles strålande så vi klickar på gratisversionen och Open in Unity. Unity ser till att kolla vad är det för assets som behövs och för att det här ska funka också kan det vara bra att veta att det ska här borta stå att vi är inloggade i Unity och det ser vi på grund av att våran initial finns där borta. Så där, Easyroads 3D vill jag använda mig av så jag trycker på importknappen på den där. Här finns då alla saker som Easy Roads innehåller. Jag vet att det finns några saker här som jag inte behöver. Jag kan till exempel avmarkera scenes. För jag kommer inte att behöva några speciella scenes i den här. Så scenes kan jag helt enkelt ta och avmarkera. Resten av grejerna är bra att ha. Så med resten av grejerna, bortsett från scenes som jag tog bort, jag tog bort bocken på scenes, och Resten av grejerna kan jag trycka på import på. Easyroads 3D ser till att laddas ner till mitt projekt och det tar en liten liten stund att göra det. Vill du uppdatera de här sakerna som har kommit i nyare versioner av Eh, sen jag laddade hem dem förra gången? Ja, det vill jag absolut göra. Så jag trycker på Yes-knappen där. Skulle kunna ha löst det här genom att trycka på Update först och sedan på Redownload-knappen och sedan på Import-knappen. Men eh, jag gjorde så istället. Det funkar också. I mitt fall så får jag trycka på Update-knappen eftersom det finns en nyare version än det som jag helt enkelt har installerat. Så nu är det uppdaterat och jag kan då ta och importera men det har jag precis gjort. Så nu är Roads en del av mitt projekt så nu ska vi ta och använda Roads för att helt enkelt bygga ett vägsystem. För att göra det här vägsystemet så brukar jag titta på min terräng först och främst och bestämma mig för ungefär hur jag vill ha Easyroads-systemet. Vi kommer att se att Easy Roads hjälper till en hel del med att göra terränger. Bland annat så kommer den att om jag väljer att dra en vägsträcka tvärs över ett berg exempelvis så kommer Easyroads att så att säga jämna ut vägen och terrängen däremellan för att få en mjuk övergång så jag behöver inte göra speciellt mycket arbete med Easyroads för att få det bra men lite grann kan det vara smart att titta på hur terrängen ser ut för att få lite snyggare böjar på hur vägen kommer att se ut. Så för att göra det så tittar jag först runt lite grann i världen. Tittar lite på världen från sidan för att se om det är några speciellt höga berg som jag kanske vill undvika. Jag ser här till exempel att det här berget är lite högt så snyggare väg får jag nog om jag drar vägen någonstans nedanför berget. Vidare här borta så finns det lite höga berg. Här och ett väldigt högt berg. Så jag vill undvika lite grann sådana ställen. Nu tittar jag på vägen rakt uppifrån och jag kan ta och dra ner den här så att jag ser större delen av världen kommer jag ihåg lite grann i alla fall om vilka platser jag vill undvika. Nu vill jag göra mitt vägnät. Så det jag gör är att på plusknappen där jag lägger till alla vanliga saker under tredje objekt finns det nu mer en grej som heter Easy Roads 3D. Jag trycker på New Road Network för det är precis det jag vill göra. New terrains have been detected. Click yes if you would like easy roads to back up your terrain. Ja, vi kan väl göra en backup av terrängen. Det går alldeles utmärkt. Eh, road presets type are available for this project. Do you want to import the road types? Ja, det vill jag göra. Så jag trycker på ES-knappen där och importerar road-typerna. Så. Nu har jag mig mitt Road Network här. Jag får upp en massa olika saker jag kan göra med mitt Road Network. Jag kan lägga till nya vägar, jag kan göra korsningar, jag kan hantera terrängen och mycket, mycket annat. Jag tänkte vi gör det här på ett ganska enkelt sätt så jag trycker på plusknappen för att lägga till ett nytt vägobjekt. Jag får då välja vilken typ av väg vi ska ha. I i gratisversionen finns det en typ av väg att välja på. Den heter Default Road. Så jag tycker Default Road låter som ett bra alternativ. Vad vill jag då kalla den här? Jag kan väl kalla den för My Race Track exempelvis. Sådär. Och jag har då hittat namn på den och jag har valt att det ska vara av typen Default Road. Hade jag haft betalversionen hade det funnits fler typer av vägar men den vill jag inte använda. Så, Till min väg så vill jag nu lägga till nya objekt så jag trycker på plusknappen Add objekt. Här får jag då reda på att Road-sizen kan jag då ändra på. Jag kan använda Shift-klick för att lägga till markers och så vidare. Här är min värld. Nu ska jag då bygga vägnätet. Låt oss säga mig att min bana får börja där. Så jag klickar hela tiden och markerar ut var någonstans jag ska placera mina vägobjekt. Jag håller inne Shift och klickar helt enkelt i kartan. Och där jag klickar kommer vägnätet helt enkelt att byggas ut. Så exempelvis kan vi väl dra banan på det här sättet. Något sånt här. Så säger vi och så väljer jag slutligen då att säga Closed Track. För nu har jag byggt ut ungefär det jag vill att vägnätet ska vara. Det blir väl ganska snällt vägnät, inga H0-kurvor och så vidare. Om jag trycker på knappen Closed Track så kommer den att automatiskt mappa ihop start och slut på den här. Jag kan nu zooma in i min väg och se hur vägen är uppbyggd. Jag kan markera olika punkter i världen och flytta olika vägbitar lite grann som jag vill. Så här har vi då mitt vägnät och jag får markera mitt vägnät igen, Road Objects. My Race Track, där har vi mitt vägnät igen. Så på vägnätet så kan jag då ändra alla olika saker som finns. Jag kan flytta prylar och lägga till prylar och så vidare. Men om jag då är nöjd med vägnätet så kan jag trycka på knappen Update Terrain. Det som Update Terrain gör är att kika efter var i världen vill jag lägga mitt min racetrack och hur ser terrängen ut där jag vill lägga racetracken. och så kommer den att liksom jämna till så att skulle vägen ligga ovanför terrängen så kommer den att göra en kombination av att flytta nedåt vägen och bygga uppåt terrängen så att det helt enkelt blir mjukt och mjuka övergångar helt enkelt. Den gör det helt enkelt bra. Jag kan ställa in saker på mitt vägnät till exempel. Jag kan sätta till exempel olika saker i scenen och så vidare. Eh, för att få den här lite mer som jag hade tänkt mig. Det finns jättemånga saker man kan göra till och med i gratisversionen av den här. Så om vi är nöjda med ungefär hur det här kan tänkas se ut så går vi in under den här knappen och säger Update Terrain och Build Terrain. Så jag trycker på Build Terrains-rutan. Får du upp information om att den fria versionen kan deformera terrängen ganska väl. Det här finns det ingen återvändo ifrån. Om jag trycker på Yes-knappen så bygger den verkligen terrängen och nu är trängen verkligen byggd på det här sättet som jag har dragit vägbanan helt enkelt. Jag kan då välja lite andra saker. Om jag vill se hur vägen ser ut så kan jag trycka på play-knappen här nere. Då åker jag med en liten kamera som jag kan snabbt se hur vägnätet ser ut och det jag letar efter här är om det eventuellt skulle vara några konstigheter som gör att vägen på något sätt inte riktigt funkar. Men låt oss säga att det där ser ungefär lika bra ut som jag hade tänkt mig så kan du då låta det här bli verklighet så att säga och det gör jag genom att helt enkelt klicka på knappen Finalize. Efter att ha tryckt på knappen Finalize så kommer den verkligen att bygga vägen och jag kan nu inte ändra någonting efteråt. Sådär, nu är vägen byggd och för att provköra den här vägen så tar jag min bil var har vi bilen? Jag trycker på F-knappen för att få reda på var bilen är. Jag tar och vänder på kameran en aning så att jag ser var jag är någonstans. Där har vi bilen. Vi kan rotera lite grann bilen så att jag tittar någorlunda rakt fram när jag börjar att köra. Så på det där sättet så skulle vi då kunna ta och provköra vägen. Bilen är nedgrävd i asfalten så jag får höja upp den lite grann också. Något sånt där. Så, play maximized och sätter till att jag vill ha full HD visning på det hela. Sparar min scen och trycker på play-knappen. Där har vi min bil och jag har min väg. Jag kan helt enkelt köra på vägen och som jag ser så är vägen lite smal. Jag glömde trycka på... Man kan nämligen när man bygger vägen kan man ändra hur stor eller hur bred vägen ska vara. Men det gjorde jag inte. Men här har vi i alla fall en vägnät och här syns det ganska tydligt då hur den har modifierat vägbanan med terrängen för att göra så att bilen helt enkelt kommer fram och kan köra. Ju svårare spel jag är ute efter att göra desto smalare vägbana kan jag ha. Den här vägbanan var väldigt smal tycker jag eller så är det jag som är dålig på bilspel helt enkelt. Så där på det där sättet så att göra ett vägnät, att göra ett, ett, en plats där min bil kan köra är tämligen enkelt att göra. Det finns massa saker till man kan göra för att få det här tjusigare. Till exempel så ser det väldigt onaturligt ut eh, utan träd och det finns nog en del saker man kan pildra med på kameran också. Men på det här sättet så kan jag då använda Easyroads för att på ett jätteenkelt sätt eh, lägga ett vägnät på min terräng så att jag kan helt enkelt köra. Nu var världen som jag körde runt i ganska platt till att börja med men du kan ställa in massvis med saker i eh, Easy Road som gör att du kan få ett vägnät med där du kör över berg och dalar på ett mycket, mycket smidigt sätt också. Och Easyroads hjälper till med att bland annat bygga vägnätet men kanske framförallt att se till att underlaget och vägen matchar ihop och den gör det genom att platta till vägen och dra ner vägen och dra upp terrängen eller vice versa så att det helt enkelt blir jämnt runt omkring. Så på det sättet kan vi använda Easyroads för att bygga enkla vägnät i vår terräng. Tack för mig!